Hej, jag heter Staffan S. Jag ska laga mat här på den här träffen idag. Du är alltså våran chefskock här på Gastronomiskt Forum i Nyköping. Vad är det för tema på måltiden ikväll till middagen? Jag är chefskock tillsammans med Jonas, men det är lite tema på... Temat är råvaror. Vi ska laga med råvaror som vi tycker är roliga och som har varit med i den här tävlingen. Sen har vi tagit in andra grejer som till exempel lite färska havskräfter, lite goda fiskar och saker som vi tycker är goda. Men det ska vara en hemmamiddag, det ska vara väldigt avslappnat och det ska vara... Alltså hemmamiddag, det ska vara sharing. Man ska dela en måltid, det är det som är det viktiga. Det viktiga är inte att alla ska få... Helst ska alla få olika grejer för att de ska bli lite avundsjuka på varandra. Och undra vad sjutton det är som händer på det bordet. Det är målet med kvällen. Vi ska skapa mycket samtal alltså med vår måltid. Vi ska få äta mycket goda saker. Tycker du att du har fått in intressanta produkter att laga mat på? Det tycker jag absolut. Det är väldigt mycket bra grejer. Det är ju, om man ska vara helt ärlig så är det ju mycket bra grejer. Men det är också grejer som inte har nått dit de kan vara också. Men det är ju en del av processen. Och det steget måste man också ta. Men jag tycker absolut att det är förvånansvärt bra grejer måste jag säga. Staffan, vad tror du att vi kommer få för favoritupplevelse ikväll vid middagen? Jag tror bland annat att ni kommer gilla den lättångade rödingen med lite picklade gulbeter och smörsås. Men så tror jag alla kommer dra på smilbanden när det kommer en kula vaniljglass med karamelliserade nötter. Det tror jag. Men sen är det ju mycket väldigt goda grejer. Och vi har ju gjort den här middagen med att skulderna är nere. Det är en middag utan prestige. Vi har ju kockelever här. Så har de någonting intressant som de vill laga, då kanske vi lagar det. Jag och Jonas, vi har ju olika synvinklar hur vi lagar mat, så det kan ju bli väldigt intressant hur kvällen artar sig. Vi har ju olika synsätt på mat och vi har aldrig jobbat tillsammans förut. Det kan bli väldigt kul. Det blir som ett gastronomiskt samtal här i köket. Och... Det blir det verkligen, fast på riktigt. Med hands on. Okej, tack Staffan och lycka till nu ikväll med matlagningen. Tack så hemskt mycket.